Det är väl lite på den här Thompson har kommit på ett tillfälle till kajten sitt och kan gärna pröka det på S25. Wenzo Glula, Uzwane, och Pefmula och Boya Windogozo. Han landade med Kaiser Chiefs game manje. Omashiane. Abbe Kichi, Magritte Nadiana. Steve Zepazimuchani. Abbe Gila Pragi, Abbe Shagani. Akira Pragi, Omashiane. Esther to pray. Abbe Gila Pragi, Abbe Gila. Apeke usekota, idara njenge kalula kuprani swa ikanda, yafagwa liantu, ezo nenda bunjovu, akalala pende na vugu, juu mwa tenze wa sekalini, sebi ya taga imani. Jimene,